När jag tänker på varför IKG borde bli årets förening så tänker jag inte på vilken förening IKG är, utan jag tänker på vem IKG är. IKG är den där vännen som alltid accepterar och välkomnar dig för den du är. Oavsett ålder, kön, hur ofta du tränar, funktionsvariation eller vilket humör du är på den dagen. Den där vännen som du alltid blir på bra humör av att ha träffat och som får dig att må bra och känna dig viktig och värdefull. Den där vännen som vill ha med just dig och träna och som är stolt över att vara just din vän. Det är IKG.